sen skulle inte du. Fast jag ska inte klandra, jag har med en fantasi om en annan partner att tömma mig ut i. Berätta, berätta, berätta ditt begär. Gud, jag är så hård just nu, det är sant, jag svär. Att ligga med en kille som är inte jag, men Andreas Wilson är mitt undantag. Jag vill ha ett frikort att ligga med en man. Jag är inte gay, men ingen är som han. Jag vill suga på hans fingrar, 1, 2, 3, 4, 5. Jag vill klippa hans naglar och sedan lägga upp den. Och av hans armar och ha på väggen i vårt hem. Och sedan över sängen en Jesus avslutning av hans läm. Sen kör vi hårt och glatt med en viss spagetti. Armarna gelé. Vi som är vårt frikort är någon annan med på det. Har sex med patienter, sånt gör inte jag. Men Andreas Wilson gör mig psykiskt svag. Jag vill ha ett frikort att ligga.